På er och välkommen till byfånen i köket. Jag vill se pannkakan eller vad man nu vill kalla det för någonting. Nu har vi någonting som är riktigt, riktigt gott. Hoppas jag, tror jag, kanske, vem vet. I alla fall. Det vi har här är en bit. Ja, vad är det här då? Nu ser jag att det ser ut som kyckling. Men det här är skinkstek och den har legat i bakpulver ett tag och sen ner i panko, vetemjöl, pepparmix, vitpeppar, salt. Nu ska jag lite mer panko i den. Och doppar i ägg. Uppvispat ägg. Tillbaka ner i det här. Och så tillbaka i ägget. Och så tillbaka ner i mjölet. Sen tar vi då och går till stekpannan. Och nu är det olja och så lite smör. För smakens skull. Sådär. Har vi vänt på den. I första hand. Och ni som inte förstår riktigt vad det här är. Så är det alltså en fattigmans snitzel. Helt enkelt. Ska vi ha det. Aj. Jag har monterat sådana här. Nej. Jag har lite för att den har höst. Oj. Lite bättre. Barnlås. Det har jag satt upp. Så det var lite ett helvete att komma in i skåpet. Så nu tänkte jag att jag skulle ta och göra klart den där. Och då steker man den. Så lägger jag på en ostbit på den ena sidan. Och varför lägger jag ner i bakpulver? Jo, därför att det gör köttet väldigt, väldigt mört. Och det var det jag tänkte att då tar jag och provar det helt enkelt. Och göra en snitsare som jag vill att den ska serveras. Snitsar med bröd och kanske serverar med strips till barnen. Får se hur det blir. God öl kanske. Vem vet? Återkommer strax. Ja. Så det är någonting. Jag hade köpt lite för dåligt med hamburgerbröd. Så jag skar till en liten bit av limpan. Paprika inlagd. Klick senap och så lite gurka. Ja, smaklig måltid. Hoppas smakar. Då tänkte jag att vi skulle göra en snitzel idag. Till min lilla snitzel så har jag en bit skinkstek som jag har lagt i bakpulver en timme. Det gör man bara så här. Och observera att jag har en massa. Ja, ni förstår. Sen tar jag den efter att ha vänt på den och så hackat andra hållet och så vänt på den och hackat andra hållet. Lägger den in i mitt mjöl. Och i det här är bara vetemjöl, salt, vitpeppar, pepparmix och panko. Panko är ju då ungefär som ströbröd. Ner i vispat ägg. Bara ägg och äggvita uppvispat. Tillbaka ner i mjölet. Ner dit. Ner dit. Ner dit. Sen ligger de där. Tills man nu ska ha en sån här. Tills man kommer här. Och tittar lite.
Så, sådär. Det verkar vara lite dålig fart, så vi drar på lite till. Se här, hur det ser ut. Ja, kolla, jag kan låta det här gå. Lite mer action ska det vara i grytan. Tänkte jag att vi skulle, nu kommer jag servera de här som snitsar med bröd med pommes. Men här håller jag på att förbereda till min vackra underbara fru någonting som heter hemmakväll. Hemmakväll, det är alltså då snitsare eller snitzel, och i det här fallet så är det fattemansnitzel som jag kallar det här. Det är potatismos, det är ett stekt ägg och ostskiva på snitzeln, sena på ketchup om man vill ha det. Ursäkta. Det är smörgåsgurka, eller ättiksgurka, och det är även paprika, inlagd paprika. Nu börjar det hända grejer. Jajamän, då börjar jag visst. Vänd allt ifrån det så ni slipper få den där över de berömda ställena. Bakpulvret gör ju det att det blir oerhört mört, alltså. När man hackar det så här så krävs det inte många minuter i stefanen för att det ska bli pang pang tjong tjong gott gott. Mitt potatismos den här gången, det är lite fuskat, ja. Det är pulvermos med salt, vitpeppar, socker, mjölk, smör och lite persilja. Så det ska åtminstone försöka framställas som att det är hemgjort. Ta en lagom bit så här. Så, och så tar vi vårt ägg. Så här. Och så ska vi ha i andra fat här borta med lite mera snitsel. Så är det bara att mata på så här. Så kan man behöva ha lite mer olja ibland. Så. Återkommer snart. Ja, då var vi tillbaka. Och jag hade ju naturligtvis glömt osten. Jag skrev ost ovanpå. Vad säger ni om det? Och så är det en sak till. Det ska ju antingen vara majonnäsgurka. Eller och. Räksallad. Jag glömde ju mitt jävla pucko att köpa räksallad idag. Eller köpa räkor och göra egen. Så att, ja, det får bli hemmakväll utan. Men visst såg det gott ut. Och i tidigare delen på filmen så gjorde jag ju då en snitsare. Som ni fick se. Och det jag tog var ju en helt vanlig Skogaholmslimpa. Skar till för att jag köpte för lite bröd. När jag kom på den här idén. Så ni som tittar på den här filmen. Ni tittar på när jag äter, eller äter. När jag steker snitsare i mer eller mindre realtid. För att det är idag lördag den 20 januari som filmen görs och läggs upp. Jag kommer att sprätta en iskall till det här
barnen på någon läsk. Och så kanske jag gör någon liten majo eller någonting och doppa i. Testa det här. Det är jätteenkelt, det är jättegott. Snabbt, smidigt. Trevlig röra på er. Så hörs vi.